måste ju säga det att jag gillar den här pulkan alltså. Ja. Du kommer ihåg att jag hatade pulkan förra gången? Ja, det kommer jag mycket väl ihåg. Det här är mycket bra pulka. Ja, en stabilare. Ja, det är som Det är du säger, faktiskt. när den glider åt sidan så känner man inte ens av det. Jag vet inte om Nej. det är den här mittenstadien på de här som gör det, eller jag vet inte. Men den är otroligt effektiv. Ja, den är stabil. Ja, Håller med. riktigt skönt. Ja, härligt. Välkomna till kanalen Konstaplar i Vildmarken. I ett litet specialavsnitt idag som jag tänkte börja prata om pulkor och närmare vis jämtlander. Men innan jag går in på det så tänkte jag bara vara tydlig med att vem jag är. Jag är ju en rutinerad friluftsmänniska, men skulle säga att jag har en begränsad kunskap när det gäller liksom vinter. Jag har ju självklart tältat i många vintrar och även åkt skidor. Men ganska dålig på turskidor och ganska dålig på att ha rutin liksom. Så ni får tänka på när jag ger recensionen nu över den här Jämtlanderpulkan, så är det från mitt perspektiv, vilket är en hyfsad normal snö- och vintersäsongsmänniska. Men med ganska mycket erfarenhet från friluftslivet och såklart. Så då vet ni att ni får liksom ta hänsyn till det. Och jag har haft en begränsad tid också. Men jag tänkte ändå prata om Jämtlander och den pulkan. Så följ med, får ni se vad jag tycker och tänker. Varför blev det Jämtlander för mig? Varför var det märket som jag började titta på? Jo, men det är egentligen 2 skäl till det. För det finns ett antal märken på marknaden. Det första är att det är Bo Hilleberg som ligger bakom det här. Han har varit med från starten. Och för er som känner till honom så vet ni att det är grundaren av Hilleberg-tälten. Och jag är stor fan av Hilleberg, så att då var det spännande när jag hörde att han var involverad här. Men då vill jag kolla närmare på den pulkan och se, för han in och pillar i det där, då är det säkert väldigt bra, tänkte jag. Och det andra är att det här är ett svenskt företag. Och jag tycker att i de här tiderna som vi lever i nu är det extra viktigt att sponsra svenska företag. Speciellt svenska företag som har tillverkning i Sverige. Då blir det, tycker jag, extra viktigt. Så det var anledningen till att jag började kolla mer och mer på Jämtlander och det företaget. Förenklar man det så kommer Jämtlander i 2 olika varianter. En som heter Jämtlander 17 och en som heter Jämtlander 14. Den som heter 17 är ungefär 170 cm lång. Jag tror att den är 173 eller 174, någonting i den här stilen. Rymmer 300 liter, och Jämtlander 14 då, den som jag har och kommer att återkomma till snart, den är ungefär 140 cm, jag tror att den är några centimeter till och rymmer 200 liter. Så ganska enkelt, 2 olika varianter. Och i de här har du 2 olika sätt. Du har ett där du har 2 bärpåsar, bärkassar som jag snart kommer att visa. Och den andra modellen är med ett kapell. Så att du kan välja när du köper Jämtlander 17 eller köper Jämtlander 14, så kan du välja då om du vill ha de här påsarna som du kan packa i och bära in i tältet. Eller om du vill ha med kapellet som du liksom en standard fjällpulka egentligen. En sån här. Ja, men det här gillar jag, att man kan bära ut dem. Har en tyngre längre bak på kälken. Sätter vi den här. Och den mindre, lite lättare här. Här är pulkan. Jämtlander 14 är den pulka jag har och tycker att den är smidig. Den är, som jag sa, ungefär 140, strax över 140 cm.
200 liter. Det jag gillar med den är att den är liksom ganska bred. Och det säger ju Jämtland att det gör de med flit, att de gör den så pass bred. Och att den är liksom lite så här, alltså det är lite så här plastigt, och det är för att den ska kunna röra sig lite grann i snön. Den ska vara liksom inte helt stel. Så om du kör ojämnheter så ska pulkan röra sig lite grann så här. Och det tycker jag att man märker faktiskt. Att den är väldigt följsam när den går på sina medar. Jag kan visa här. Den har ju som medar under här. Och annars är den ju platt mer eller mindre. Så jag tycker att det där funkar. Det funkar väldigt bra. Den känns stabil när den går liksom på snön sådär. Nu välter den. Nej, det gjorde den inte. Den grejer det. Helt otroligt. Respekt. Det jag uppskattar väldigt mycket i den är att den har riktigt rejäla spännband som man kan verkligen dra åt och sen liksom ta i, och du kan göra det med handskarna. Du behöver liksom inte fundera någonting kring det, utan det kommer att hålla. Det tycker jag funkar superbra. Rejäla spännband liksom. Och det drar åt, kan du liksom trycka ner pulkan eller packningen ordentligt ner i pulkan. Och det känns jättestabilt sen när det sitter. Det tycker jag funkar fantastiskt bra faktiskt. Om själva skacken så tycker jag den är jättebra. Dan och jag har ju varit ute. Det kommer komma en film om inte den redan har kommit. När ni ser det här så får vi till någon vurpa där. Första kraschen med pulkan, hoppas gick det bra? Och framförallt är pulkan hel. Och den här kan röra på sig om man inte har dragit åt den här mittenstolpen, om ni förstår vad jag menar. Och ju mer den kommer neråt på, ju instabilare blir det ju, så att det gäller att ha den här i mitten ungefär. Men inga problem, så en vurpa när det var lite skevt, det är bara liksom fixa till så där, så är man på banan igen. Supernöjd med den, inga konstigheter alls. Jag ska prata lite grann om de här packpåsarna. Då är det så att jag valde, när jag skaffade den här, att ta den med påsar. Och det var helt enkelt så att jag resonerade att en ordinarie då, när man har kapellet på, då har man ju allting utanför, eller så drar man in det i tältet. Här kan man lämna pulkan utanför och bara ta liksom själva påsarna in i tältet. Det var precis det som jag ville ha. Så att här är rejäla påsar, 100 liter. Och de är väl vattenavvisande, så jag tror inte att de tål hur mycket regn som helst. Jag är lite osäker på det faktiskt. Jag har inte märkt att det någon gång har blivit blött inuti. Men det kan ändå vara värt att ha i beaktande att man liksom täcker till det och tar in dem sen när man är framme. Ja, men jättesmidigt. Det går att dra åt rejält. Och sen är det bara att bära. Lätt att ta in i bilen exempelvis om man ska iväg. Ja, jag tycker det är smidigt. Jag tycker det är skitbra. Jag fattar inte att inte typ alla gör det här. Att man har kapell. Men du som ser det här och är mer erfaren än mig, du kan väl säga till varför du valde kapellet, så lär jag mig någonting också på den pulka som du äger. Men som sagt var, jag tycker det här var jättebra med de här väskorna, och bara ta in dem och ställa dem i förtältet eller i absiden där, och bara kunna använda allting där sen. Kände du av att du hade 45 kilo? Ja, trycker på lite grann. Ja, den gör ju det, precis. Den glider bra den där rackaren alltså. Ja, det gör den. Precis.
tänkte jag prata om selen här. Jag tror att det är det här som är expeditionsselen. Jag har försökt att klura ut, för jag tror att de har 2 varianter nämligen. Men det man kan säga om den här som vi märkte, det var ju att Danny och jag är lite olika stora. Det är att det är värt att ta en liten stund när man liksom ska sätta på sig den här selen, att man tar tiden att verkligen ställa in den. För det finns många inställningar att göra på den. För då kommer den att sitta jättebra. Och sen har den ju sån här grenband som du har liksom mellan benen. Och det har du ju för, det är de här. Det har du ju för att när du åker ut, för att inte kälken liksom ska åka upp. Då får den via armhålorna liksom, att den trycker på, utan nu fastnar den liksom runt nere vid midjan. Jag tycker att det var skitbra. Jag har testat selar som inte har det och det har jag inte gillat. Så att den här tycker jag funkade jättebra. Ja, men den här är ju supersmidig att bara ta på sig. Så det är liksom inga konstigheter, det är bara att ta på sig västen. Men som sagt, ta lite tid. Ställ in den så den sitter bra. Så att det inte är några konstigheter liksom. Och sen har du grenbanden som du sätter fast. Och jag tycker det var skitbra. Så att jag skulle inte vilja ha någonting annat än det faktiskt. Så ja, jag tycker att selen, mycket nöjd med den. Mycket nöjd med den. Den är jättebra. Men finns det några negativa delar med den här då? Ja, men det jag tycker kan vara lite negativt, det är ju en fråga som alltid är svår att hantera. Jag tycker att den är ganska dyr. Den här modellen med väskorna till och den här bra selen, så landar en bit över 10 000. Och det tycker jag ju ganska mycket får ju en skrotbil för. Men samtidigt så har jag kollat runt och pulker kostar ju mycket alltså. Så det där är väl en sak som var och en som tittar på det här får fundera på. Tycker man att det är värt det? Eller? Jag är ju en av de här som bor utanför Stockholm. Inte alltid snö här. Men jag vill ha en pulka, inte bara för de fjällturer jag gör varje år. Utan också för att kunna liksom, när man åker ut med kamintältet, kunna dra med sig ved och liknande. Så även om det inte blir roliga, spännande fjällturer varje helg, så vill man ändå vara ute i naturen. Och jag tycker att med det facit så tycker jag var värt att skaffa en sån här. Jag är supernöjd med den och den kommer få följa med på mycket. Så jag kommer fortsätta utvärdera den här givetvis, så får vi se vad jag tycker, om det är någonting som förändras och sådär. Men jag kan rekommendera. Jag gillar den skarpt. Med min begränsade erfarenhet och testperiod så tycker jag att den här är ett varm rekommendation. Om man tycker att pengarna är värt det. Det är väl där som man får fundera kring. Och den är ju lätt att hitta. Den finns ju på Naturkompaniet. Går att beställa från Jämtland själva. Och det finns säkert flera leverantörer av den. Så att den går ju att hitta. Jag gillar den. Skitkul att ha den här. Kul att få komma ut och kunna ta med sig lite grann. Ja, men tack för att ni har kollat. Och gillar ni det här så ge en tumme upp och skriv en kommentar om ni vill se fler tester. Jag fortsätter göra tester med jämna mellanrum. Ja, men grymt. Ta hand om er så syns vi där ute. Ha det bäst.